vi SPBF Talks igen. Idag har vi Anders Blomqvist här från Småland Blekinge basketdistrikt. Vi träffade varandra för typ 15 månader sedan när Anders då blev ordförande i Småland Blekinge. Och redan då så sa du att nu måste jag starta en förening också som ska hända. Så jag fick just känslan att det var lite drag under galoscherna här. Och mycket riktigt. Bara för några veckor sedan så fick jag uppleva det här. Ser ni tidningen Smålänningen? Tada! Världspremiär, helt uppslag. Till och med jag är med i bild där. Det var väl lite obehagligt. Men i övrigt så är det väldigt kul att det här röner mycket uppmärksamhet. Det som händer i ditt distrikt och det du gör, Anders. Och det är därför som jag bett dig komma hit och prata. Så jag ber att få lämna över omgång, tror jag, är det 7 eller 8 som vi kör i SBB Talks till Anders. Kör på, varsågod. Tack så mycket, Monica. Ja, helt riktigt. Jag ska fokusera idag mest på två saker som mycket hänger mycket ihop. Det är basketparty, en ny företeelse. I det ingår vuxenisibasket. Och det här är två nya spelformer och där vi framförallt vill ge möjlighet att skapa familjefest kring basketen. Alla ska vara med. Och det här innebär ju också att vi gör ett försök att uppnå idrottsrörelsens totala mål med strategi 2025. Att inte bara man slutar spela basket eller idrott när man är 13-14 år kanske, utan det här ska fortsätta hela livet. Och det ska ni snart få reda på vad vi har tänkt oss. Jag heter Anders Blomqvist, som Monica nämnde. Jag är basketfostrad i Täby basket. Redan från början blev det min passion. Sen har jag flyttat runt lite grann. Jag har varit i Göteborg och var då jag ordförande, inte ordförande, men i styrelsen för Kärsjö basket, bland annat när Kärsjö vann SM-guld det året. Jag har varit i Malmö och i Malmas basket i styrelsen. Och sedan då förra året så är jag då ordförande i Småland Blekinge basketdistriktsförbund, vilket jag ser som en väldigt spännande och positiv uppgift. Och precis som Monica säger, så när jag fick den rollen då hade jag bott 5,5 år i Danmark, kommit tillbaka till Sverige med min familj och flyttade till Ljungby i Småland. Ljungby är, kan man säga, en ganska vit fläck på basketkartan. För att tala om grannkommunen Markaryd som är en helt vit fläck, nästan svart fläck på kartan. Och då blir det ju så att när man får en sån här hedervärd roll som ordförande i distrikt så måste man ju leva upp till sina visioner. Då startar vi upp någonting som heter Sunne på Stars, som jag snart också ska visa er. Vi börjar då med Småland Blekinge. Så är du ett av de 10 basketdistrikten. Och precis som det låter så har vi hela Småland och även Blekinge som vårt upptagningsområde. Just nu då så pågår ett antal aktiviteter. Jag vill bara visa några här. Det ena är att vi har moderniserat och uppdaterat vår profil. Där vi jobbar med Smålands landskapsvapen som är lejonet. Och den här symbolen som jag kallar för lejonbollen. Som går igenom i all vår kommunikation från nu framöver. Vi sätter extra fokus, även om vi har jobbat mycket med det tidigare, på föreningsutveckling. Och jag är glad att kunna säga att det ser ut så att vi har 3-5 nya föreningar i vårt distrikt. Kanske till och med under det här året. Men de är på gång i alla fall. Vi har kommit överens om alla ordföranden i föreningarna att vi ska jobba väldigt mycket med värdegrunder. Värdegrunder både kring matcherna och kring verksamheten överhuvudtaget. Basketbollförbundet har ju bestämt att distriktslagsverksamheten ska ske för sista gången i år, åtminstone just för tillfället. Och då har vi skapat en förutsättning som vi kallar för Midsummer Cup, att kunna ta vid och för de distrikt som vill fortsätta jobba med den verksamheten så har vi den möjligheten. Basketparty, som det står basketparty här, med basketparty, är det vi ska prata om idag. Det vill säga, hur kan vi få hela familjen engagerad? Och så är jag tvungen också på slutet att nämna Vätterbygden som är vår stolthet, som gick upp både med tjejerna och killarna i basketligan. Så vi ser fram emot härliga derbyn mellan Husqvarna och Nässjö här under nästa säsong. Sunne på Stars, jag nämnde ju förut att vi drog igång en ny förening under förra året. Och det är då Ljungby och Markaryd, två tidigare ganska vita fläckar på basketkartan.
verksamhet som vi nu sätter igång full fart. Och det viktigaste då när man kommer igång med en ny företeelse, en ny förening i ett område särskilt där det inte har funnits tidigare, det är att inte bara säga nu ska vi ha så många träningar som möjligt. Man måste också fokusera på det som står här, hur får vi upp basketkulturen? Och det är allt ifrån politikerna i kommunen till samarbetspartner ute i skolorna. Jag har varit ute i skolor och haft idrottslektioner med basket och så vidare. Så att man får igång den här diskussionen. Dessutom att liera sig med de samarbetspartner som ni får. Och vara väldigt tydlig med det som står att syns man inte så finns man inte. Bland annat då som Monica visade i den här tidningsartikeln. Ut och visa upp er på gator och torg. Och nu på samband med fotbolls-VM så vår stora samarbetspartner, vilket är ett hotell som heter Terrassa, som finns mitt i Ljungby. Då kommer ha en storbildsskärm på sitt torg utanför och visa alla matcherna i fotbolls-VM. Och de spelfria dagar så kommer vi kunna finnas där, kommer visa basketfilmer, vi kommer ha en korg och köra både straffkastävlingar och 3-mot-3 och så vidare, just för att få lite uppmärksamhet. I samband med en stor aktivitet som man gör då i augusti som kallas för Ljungbydagarna så kommer vi sätta upp två korgar och spela basket där också. Som sagt, syns man inte så finns man inte. Vi jobbar också väldigt mycket med värdegrunder. Vi har också väldigt mycket inom för mångfald. Så alla våra träningsgrupper och allting vi gör så säger vi att i sunden på stars i alla stjärnor. Så alla är välkomna att delta. Men det var en kort inledning. Nu ska vi prata om det vi gjorde då för några veckor sedan. När vi hade, som det står i tidningen, världspremiär. Världspremiär för en företeelse som vi kallar för basketparty. Och kanske uttalat basketparty för hela familjen. Och det här kom till för att vi hade faktiskt i Sunnebo Stars en avslutning i höstas. Där jag hade uppmanat föräldrarna att också komma med, ta på sig gympaskor och träningskläder och prova på. För de ungdomarna som ni förstår då som hade börjat träna under hösten, deras föräldrar har inte spelat basket tidigare med att det inte har funnits. Och det jag såg då med den glädje och den entusiasm, de här 15 föräldrarna som sprang kring och svettade så hade hur roligt som helst. När jag stod och tittade sen på sig armarna och tänkte jag, det är ju det här vi ska hålla på med, vuxen i sin basket. Det är att få dem här att bli engagerade. Får vi dem att bli engagerade så engagerar de barnen ännu mer. Samtidigt så kom ju det här med 3-mot-3 eller 3x3 upp, att nu måste vi fokusera mer på det i distriktet. Och givetvis så har vi då vår IC basketverksamhet som vi är väldigt, väldigt, väldigt måna om, och det är en fantastisk verksamhet. Och då så tillsammans då med Johan Skundrik, vår duktiga föreningsutvecklare och kanslist och övriga styrelsen, så resonerar vi, det här är ju väldigt svårt att köra tre parallella spår. Varför inte slå ihop det här på en dag? Och göra då, som vi kallar då, basketparty en hel dag. Och det hade vi då premiär för ett par veckor sedan. Och det är det vi ska berätta lite mer om nu. Och den 5 maj, som ni ser, hade vi också då förmånen att ha Monica på plats och titta. Som sagt, syns man inte så finns man inte. Så vi hade gått ut redan innan till tidningar och media och även politiker och sagt att nu är det världspremiär. Det här är första gången det här kommer att ske. Så vi fick ju bra uppmärksamhet. Och Bengt Järnesson som är på bild här, är då kommunalråd i Markaryd, var där och invigningstalare. Och vi hade ett 70-tal i olika åldrar, från olika föreningar, från Älmhult, från Växjö, från Huskvarna och givetvis från många från våra egna spelare. Allbäst också tror jag. Och allbäst också, ja. Tack för Monica. Och när man då har familjen på plats, ja, då ska ju familjen få chansen att göra uppkast. Så att om allting går i lås här nu så ska ni se hur det här såg ut. Istället för att en gör uppkast så ska alla göra uppkast när hela familjen har sin egen fest. Och dessutom så är det viktigt tycker vi att man lerar sig då med någon bra samhällspartner. Och i det här fallet så är det en restaurangkedja som heter Harrys. Och de har en food truck som står utanför hallen. Det innebär att den arrangerande föreningen inte nödvändigtvis behöver engagera sig med att ha kafeteria och försäljning, utan det sker här. Och sen har vi en deal att en del av vinsten går tillbaka till för den arrangerande föreningen. Och när jag säger det här då så är det tanken att under nästa säsong
så kommer vi genomföra basketpartyn 8-10 gånger. I stort sett kan man säga en lördag i månaden runt om i hela Småland. Så alla föreningar i Småland får chansen att göra det här. Och särskilt då de där vi har Harris som då är representerad på olika orter. Vi tryckte upp tröjor som med basketparty tema. Vi hade som sagt var en foodtruck utanför och bemannad med vår samarbetspartner Ola Hansson som gör väldigt mycket nytta för oss och glädje. Men som sagt, vad är nu då basketparty? Jag har nämnt lite grann tidigare. Det innehåller givetvis ett moment utav easy basket. Och det är ju så att säga den traditionella easy basketen som alla är väl medvetna om. U10, U12. Och där hade vi, precis som Monica nämnt, flera olika föreningar representerade. Och väldigt stor glädje. Det som är kul här med det här basketpartykonceptet är det att när de här har spelat klart eller när de gör en paus i sitt spel, då går de och tittar på föräldrarna när de spelar och hejar på. För det har ni ju också varit med och tittat på easy basket turneringar. Man tittar på läktaren, alla föräldrar sitter där bara och farmor och farfar och mor och morfar. De ska ju vara med och spela. Och det kan man göra i det här. Och då har vi ju dessutom ett det här 3x3-koncept. Så att de allra yngsta spelar vanlig, notationstecken, easy basket. Föräldrar och andra vuxna som är mera amatör eller motionsnivå spelar då vuxen easy basket. Som jag snart ska visa och komma tillbaka till. Och sen då har vi då två klasser upp till 18 år och sen över. I stort sett kan man säga de licensierade spelarna, de som är duktiga och de som tränar och spelar seriespel. Som också ska vara med på det här. De får då spela 3x3. Och där hade vi en turnering som var väldigt... vi hade 9 lag som kom och det blev otroligt positivt. Till och med de äldsta fick vara med och spela där. Vuxen easy basket kommer till då. Världspremiären. Och där tog vi fram ett regelsätt. Som i stort sett är en mix utav easy basket och vanlig basket. Det ska vara 2 tjejer och 2 killar, eller 2 män och 2 kvinnor på plan samtidigt. Man spelar på samma plan som easy basket, fast med höga korgar då. Och här räknar man poäng på samma sätt som man gör i vanligt. Men det är inga straffkast, utan det finns ju oftast inte de linjerna på... de här parallella banorna eller de här tvärbanorna. Utan det är precis som i easy basket att om man gör poäng eller om man blir faulad när man ska göra poäng så får man poäng och så inkastsidan. Och det här är ju ett levande dokument så här ska vi försöka uppdatera så det blir så bra som möjligt. Det viktiga att säga här det är att vi vill att det ska vara 2 män och 2 kvinnor på plan på varje lag samtidigt. Och vi fick ju också väldigt bra uppmärksamhet, bland annat då Smålandsidrotten som ju representerar Riksidrottsförbundet som du vet. Där man också återknyter till det här med Vision 2025. Och här har vi då några bilder, det finns också på den här Bli fler Facebook-sidan. Bilder och filmer också som Monica lagt upp. Och första segrarna i den turneringen där, det var våra vänner från Helmhult som vann. 3 poäng i finalen. Men det får vi stå ut med. Vi tar en nya tag nästa gång. En annan väldigt viktig komponent i vår basketparty-idé det är att vi vill att vi ska träffas på kvällen och äta en gemensam måltid. Det här ligger ju också i hela värdegrundsarbetet, att man ska lära känna varandra och förstå varandra. Men också då att man träffas och har en trevlig avslutning på dagen. Och det hade vi då på just på Harris. Det är därför som vi samarbetar med dem också runt om nu i Småland. För att man ska kunna tävla på dagen, byta om och sen gå och äta en någon sån där tidig eftermiddags-kvällsmiddag. Så att även de yngsta här som dårar som är 6 år kan vara med också och tillsammans med sin storebror och pappa och äta. Alla här har ju varit med och tävlat. Här hade vi till och med domarna med oss. Så de tyckte väl att det var rätt okej bara att de kunde komma i alla fall. Som en liten
Link i ögat kan vi säga då att vi dessutom har tagit fram en speciell Sunnebostads hamburgare till den här kvällen som man ser då kan vara någonting som alla föreningar skulle kunna göra för en liten kul grej till samman med detta. Och Harris är ju väldigt öppna för att komma med sådana här bra idéer och spontana. Media PR, jag vill tillbaka till det jag sa tidigare. Syns man inte, finns man inte. Det här är jätteviktigt. Och inte bara innan utan också följa upp efteråt. Så att vi hade ju nu som ni såg från Monica Risare väldigt bra bevakning i vår lokala tidning som då täcker Markaryd, Ljungby och faktiskt också Älmhult. Och det här är väldigt viktigt att vi ser, syns de här, politiken finns med, journalister finns med, föräldrar finns med, våra stöttande partners finns med och så vidare. Så vi ser att ja, det här är basketen, de är på gång framåt. Och även skolan då, som vi kommer jobba lite med, extra mycket med nästa säsong. Men också då att Smålandsidrotten i sitt inlägg på sin hemsida återknyter till det som faktiskt är väldigt roligt, att vårt syfte var ju att hela familjen skulle vara med. Det ska vara familjefest. Och det gör ju också att de här målen, strategi 2025, finns förutsättningar att uppnås. Och här har vi då en av våra killar som blir nu U13-spelare nästa säsong. Och det är nog på tiden för han dunkar ganska enkelt nu på låga korgar. Men som sagt, världspremiär för vuxen is i basket, silver. Och vad som jag vill påtala än en gång. Och det här tror jag är viktigt. Jag förstår ju att i vissa städer och vissa kommuner så handlar det ett problem. Uppmärksamhet överhuvudtaget. Man konkurrerar med andra idrotter och så vidare. Här gäller det då att få politiken att förstå att basketen är en väldigt positiv sport. Det är mycket mångfald. Det är som i vårt fall från de allra yngsta till de allra äldsta kan vara med. Det är bra värdegrunder. Vi kan finnas. Vi kan spela både inomhus, utomhus och så vidare. Här har vi då som sagt, som jag sett tidigare, Markaryds kommunalråd Bengt Järnesson som är med och inviger vår positiva dag där. Och att det är för hela familjen. Och är det så att ni har fler frågor, det här var ju menat som är som en teaser till att se vad kan man göra. Så har jag givetvis väldigt mycket mer information. Men här är ju mina kontaktuppgifter. Om ni vill skicka någon mejl och ha idéer på vad man kan göra framöver. Härligt. Är det någon som har frågor här inne i rummet? Kommentarer? Ja, jag måste ju säga, om du backar ännu en bild. Här, kommunalrådet. Jag pratade med honom. Han var jätteengagerad, alltså han fyllde till och med år den här dagen och han var ändå här och hängde i hallen. Det tyckte jag var ett tecken på hur intressant han tyckte att det här var, och han var väldigt mån om att ni då, eftersom du startade upp i Ljungby, att han var så glad att ni faktiskt etablerade verksamhet även i Markaryd. Det skiljer ändå några mil mellan Ljungby och Markaryd, men att inte liksom, den kommunen glömdes bort och sådär. Så det tyckte jag var verkligen positivt. Och det var någonting annat jag tänkte på. Jo, ni har ju inte bara en signature dish, ni har ju två. Du har ju även lyckats få en Sunnebo pizza eller någonting sådär, eller hur? Så. Ja. Jo, det är en gång vad jag säger, syns man inte så finns man inte. Så en av de större pizzerierna i Ljungby har vi nu gjort ett samarbete, så att de har på sin meny en Sunnebo Stars pizza. Ja. Så att på lördag har vi vår riktiga vårdavslutning tillsammans med våra barn och ungdomar. Och då kör vi på utomhusplan, hoppas vi att det är fint väder som idag. Och så går vi allihopa ner till pizzerian och så smakar vi, alla får prova Sunnebo Stars pizza. Jag hade en fråga, hade ni någon deltagaravgift för det här? Eller kostnader som ni behövde täcka på något sätt? Nej. Vi hade ingen deltagaravgift i det här, kan man säga, pilotfallet. Mm. Men med stor sannolikhet så kommer vi framöver att ta ut en mindre avgift för varje lag eller för varje deltagande på något sätt. Och det är ju egentligen inte för att tjäna pengar, utan det är vi ser att det blir ett större commitment att komma då om man har anmält sig. Och sen i och med att vi har bra samarbete med Harris till exempel, så har de ju givetvis stått för en del kostnader
för tröjor och sånt där. Mm. Och kommunen är väldigt generös med hallen, och just med tanke på att vi gör det här för första gången. Mm. Så fick ju de massa gäster på kvällen också till restaurangen. Så exakt, det så det är det jag säger. Det kallar för samarbete. Ja, ja. Precis. Ja. Och jag pratade även med flera av de här föräldrarna som var med i Älmhult-laget exempelvis, och de tyckte det här var otroligt roligt och ville verkligen göra mer. Och det var så otroligt kul att se de här små barnen springa från... Ni hade ju som isbasket här, och så var det 3x3 i mitten, och så var det föräldrar i isbasketen här, och att man bara sprang emellan och tittade, och föräldrarna tittade på barnen ombytta. Och att man fick just den här liten bättre inblick för att okej, vad är det för utmaningar barnen har i sin sport? Ja. Och inte sitta bara på läktaren, utan det var ju nästan tomt på läktaren, för alla var på golvet hela tiden höll på. Ja. Och det var otroligt roligt. Eller ute i solen vid foodtrucken. Ja, och så fanns det då en utomhusplan. Skola där, så det finns ju en utomhusplan där som man kunde med om man inte var hade spel. Just då. Ja. Ja. Ja, men så det tyckte jag var otroligt roligt, och jag tror att det här är ett koncept som vi ska kunna ta till flera ställen. Och för de som är nyfikna på att höra mer hur ni har arrangerat. Ni hade ju ett programblad också med både 3x3-regler och isbasketregler och allting, setup och spelprogram och sådär. Så väldigt enkelt för alla som kom och veta, och sen så den här tröjan och sådär. Det skapade direkt en gemenskap, kände jag. Så att, ta chansen alla som är nyfikna att kontakta Anders på din... dina kontaktuppgifter som finns med. Ni vet ju att min gode kollega Isak sen kommer sätta ihop allt det här, och så blir det en jättefin presentation som ni kan använda om och om igen. Den finns på YouTube. Så jag kan ju säga då, som en puff kan man säga då, att nästa sån här basketparty planerar vi på midsommardagen i Kalmar. Med att ni har redan midsommar. Ja, så att är ni där i krokarna så är ni mycket välkomna att vara med på någon av de här spelformerna. Om man är lite äldre så kanske det är mer vuxen i sin basket än vanlig i sin basket. Ja, vad härligt. Då säger jag tack så mycket.